Nu rullar bandet. Det första jag skulle veta, det är hur kändes det att komma hit idag? Och hur bor ni på den här gården? Hur är gårdslivet liksom? Hur är det? Ja, idag har vi flyttat in på gården, alla fyra. Och det var jätteskönt att få äntligen komma hit, för man har längtat jättemycket och så. Lite nervös var man ju såklart, men så fort man kom hit så släppte det. Och Fredriks gård är jättefint och han har alla djuren omkring och ja, väldigt, väldigt idylliskt här på Gotland. Jättefint. Så... Förlåt, vad sa du? Jag kommer inte ihåg vad du sa mer. Det var jättebra. Mm. Du hade bara kunnat fortsätta spinna vidare på det. Ja, det är, jag kommer inte ihåg. Det är hur ni bor här liksom. Hur ni har det. Nu är det så här, bara, hur har din dag varit liksom? Mm. Och sen... Ja, när vi kom hit så fick vi ju varsitt rum och... Jag förlåt, ta om det och så säger du mer som att... ta om hela skiten och så kan du bara säga så här... Ja, idag har vi kommit till Fredriks gård. Och det känns jättespännande och det är så himla fint här och jag bor i och så liksom. Mm. Ja, idag har ju vi alla fyra flyttat in på Fredriks gård. Och det var ju lite nervöst innan, men så fort man kom hit så ja, släppte det. Och man har ju verkligen sett fram emot det här jättelänge nu att få komma hit. Och det är verkligen jätteidylliskt här och alla djuren går omkring och det är lugnt och skönt och jättefint väder. Så det är rena drömgården verkligen. Så har vi fått flytta in i varsitt rum och ja, det känns jättebra än så länge. Nu är det första kvällen. Så får vi se vad vi ska göra imorgon. Vi kanske ska jobba lite eller något sånt där. Hoppas vi får jobba lite med djuren, för det är därför man är här. Ja. Delvis för att träffa Fredrik såklart, men man är här för att se lite hur det funkar på gården och sådär. Bra. Kan du säga något om rivaliteten mellan er tjejer liksom? Hur har det varit mellan, hur är stämningen mellan er? För jag fattar ju också att den är ju inte liksom, Nej. Det finns ju en rivalitet. Det fattar man ju liksom. Mm. Berätta lite om det. Än så länge, alltså mellan oss tjejer så är det än så länge ganska lugnt sådär. Alla vill ju såklart jättegärna vara kvar här. Ingen vill åka ut imorgon. Men alla är ganska coola liksom. Det är ingen svartsjuka eller något sånt där, utan ja, jag tycker vi sköter oss ganska bra faktiskt. Men vi får se efter om man får vara kvar, om hur det blir sen när lite färre är kvar. Har du någon speciell tjej liksom som du är extra orolig för, så där, som är ett hot som du säger? Fredrik är ganska, han känns ganska diplomatisk och väldigt så här schysst mot oss alla, så det är svårt att se att han skulle ha någon favorit. Han har ju säkert det, men han visar inte, vilket är jätteskönt för oss andra såklart, vem det nu kan vara. Men jag tror, ja, en själv kanske skulle ha haft en favorit sådär, så. Men det är svårt att veta. Och så till sist, sista frågan. Hur har din relation till Fredrik varit nu när jag har kommit hit till Gotland liksom? Och då vill jag ha mycket så här, eller? Men typ lite, de smaskiga detaljerna, har det liksom varit någon blick eller har du liksom utmanat med någon blick eller lite sådana grejer liksom? Mm. Ja, nu när man kommit hit till hans gård, så det är svårt, nu har vi varit där allihopa, jag har inte riktigt haft någon ensam tid, så man har inte riktigt lärt känna honom, men man har fått se hur han är i sin hemmamiljö på hemmaplan där han är trygg, och det gör ju bara att man gillar honom ännu mer liksom. Men man har inte riktigt, jag har inte riktigt lärt känna honom mer liksom, man har inte fått prata på tumman hand sådär. Men det är allting jättepositivt av vad man har sett hittills, av hur han är på sin gård och så. Kan du inte tänja det lite mer? Nej! Jo, men du måste ha försökt lite liksom. Någon liten vinkning måste du ha gjort, du är ändå här för att ragga på honom liksom. Mm. Ja, när vi sitter och så här, man märker att alla är intresserade och man märker att alla är här för ett syfte, och det är klart man liksom försöker lägga in någon kommentar och sådär, men han vet väl att alla liksom är intresserade. Men det är jättesvårt när vi är så många att ja, försöka få fram vad man själv liksom tycker och, ja, om honom. Skulle du kunna avsluta med att bara säga, och så tänker vi att det var först nu, för jag glömde det här i början. Så kan du bara säga vad du heter, var du kommer ifrån och vem du är här för att träffa? Mm. Jag heter Klara Blomqvist och jag är ifrån... Förlåt, igen. Jag kom på en grej till. Du kan säga, börja så här typ, hej videobloggen, och sen säger du. Mm. Hej videobloggen, jag heter Klara Blomqvist, jag är från Örebro och är nu här på Fredriks gård för att träffa och lära känna honom.
Kanon, skitbra.